På andra sidan.
kör bara. Kom igen. Kom igen. Ja, det var ju mål. Bra killar! Jag vet inte om jag såg det. Oj!
Nej! Ursäkta. Ja. Men det kändes som ett starkt nej ändå.
menar. Måste få in en lång till. Hur känns det? Egentligen ställer upp i läget. Alla i försvar, det går inte att komma igen. Ja, det blir lite sånt. Kom igen Arvid! Bra Arvid! Ja. Kom igen! Det är jäkligt. Bra Arvid! Bra, nu då. Kom igen! Jaga någon då. Thank you.
varningen. Kom igen nu då! Tog den inte på någon eller? Nej. Fy fan. Kom igen nu igen. En minut kvar ungefär. Ja. Inga dumma grejer. Ja, ja. Tjafsar nog för fan. Tack hörru. Resultat 3-1 UIF. Där ja, vilken kamera man. Ja, snyggt jobbat. Och det är ingen aning om hur det blev. Hade du bara en vinkel liksom? Nej, men jag försökte hänga med lite sådär. Man ser ju inte dom. Nej.